Nej men, god morgon på dig ute i världen. Hola min YouTube-följare. Syns jag? Så är det jäkla pissväder då här. Det blåser och regnar och regnar hela natten. Men ondskan har avtagit i alla fall, så det är nice. Sagt. Men det behövs också mycket regn här nu. Det har varit kvart och sånt nu de här dagarna han kom över. Nu är det lite mer luftigare ut faktiskt. Som sagt. Nu har vi bara gått på min tv som är igång. Jag har varit uppe sen klockan 5:30 eller så. Så ja, nice. Ja. Njut av det fula vädret då. Sagt. Klockan är nu 06:35. 6:35. Så jag är uppe lite mer än en timme drygt. Men också, vi hörs nästa video. Tjingling!